Hej, välkommen till Bedrock SMP. Välkomna tillbaka. Välkomna. Hej, hej, hej. Det var en helt vanlig dag idag. Och vad är det här? Nej, men det är något grönt där nere. Vad är det, en creeper? Det är en creeper. Jag såg att det var en creeper. Kom! Ensam och ledsen. Kom! Kom! Jag är ensam och ledsen. Jag är på ett nytt ställe. Jag vet inte vad jag gör här. Inte längre. Gud, vilken hög volym du hade. Så, nu har jag dragit ner dig. Välkommen till Bedrock SMP, hörru. Jag vet inte ifall du kommer spela här så mycket, men du är välkommen i alla fall. Det får vi se. Tack så mycket, tack så mycket. Jag gillar Minecraft. Ska vi köra lite rundtur i våran värld nu ändå här? Det är trevligt. Yes, cool. Innan vi gör det så har jag en svensk dräkt till dig här. Tack. Så du kan få dig. Tack. Fast det är tvärtom kommer man på nu, för det ska väl vara mycket blått och lite gult ska man få. Ja, men det sant, finns inte lapisdräkt, så man kan inte göra så. Sant, det gör det inte. Men i alla fall här, det första man ser här är ju faktiskt Whippets affär. Jaha, okej. Okay. Vi kan ta en genväg genom den. Whippets affär! Här är, ser du ekar det inne? Gud vad det ekar. Ja, visst är det mysigt. Hur gör man här? Men gud, här har man så item frames, okej. Här får man lägga in grejer som man vill sälja om man vill göra det då. Och här sitter en katt också, vad fint. Hej kissen! Och sen säljer han grejer. Han säljer böcker här och lite så här. Åh, vad gulligt. Okej, så det är liksom trust system här. Ja, så, ja precis. Så vill han ha 5 dia för den här, okej. Ja, så det är ett jättebra system. Jag säljer det här, utomjordingskikare. Undrar om jag har sålt något. Jag har sålt en utomjordingskikare! Åh, fint. Vill du ha en utomjordingskikare? Vad gör man med det? Ser man, det är en kikare bara. Det är bara en vanlig kikare. Nej, det är... Tack ändå. Nej, lägg in det där i arket alltså. Nej, okej. Jag vill flytta. Vem fan har köpt min utomjordingskikare, undrar jag. Det var ju gulligt av dem. Okej. Okay. Oj, det är natt! Natt. Ska vi se. Här är ett bihus. Det vet jag inte så mycket av vad man har till. Men det finns bin. Ja, men, ja man får honung. Ja, jag tror man får flaskor och skit. Jag har inte tittat vad han har gjort här. Nej, men alltså gud, vad är det här? Det här är astuff. Ja precis, det var en nederportal. Den har Whippet byggt, den är ascool. Så jäkla tuff, ja. Ja, och här är, jag tror den, att det här vet jag fan vad det är. Jag har ingen aning. Nej, men det här är någonting smart, det såg jag alltså. Ja, det var jättesmart. Det var riktigt komplicerat. Sen har du en, till höger här är det ju villager ställe där man kan byta med villagers. Jag vet inte hur man kommer in här utan elytra faktiskt. Ja, det tycker jag är väldigt så här. Det är lite särbehandlat där. Nej. Nej, inte direkt. Men det är inte inklusivt, eller vad säger man? Nej, precis. Det är inte inkluderat. Nej, tänk inte på mig liksom, som inte kan flyga. Exakt. Vad är det med det? Här ser ut som en lada typ. Det är en lada, det är Kevins lada. Han kidnappade Whippets häst där en gång och satt i. Och nej, den har på taket, hjälp mig. Var det? Ja, han hoppar ner. Det är ditt jävla as! Så, nu fick jag en. Tack. Så, ät lite kyckling. Jo, men det här är, här står Bullseye. Nej, men Bullseye står här inne. Ja, nu är ju jag så här asjobbig. Bullseye är ju faktiskt brun och inte... Exakt! Säg åt Kevin. Bra, tack. Skönt. Precis, hästfängelset. Han jag tror Whippets häst som stod här inne. Han köpte ut hästen sen. Det var ju bra. Men... Det var ju snällt. Ja, det var ju snällt. Det var ju nödvändigt säkert. Och så kan vi gå ner hit. Det här är ju själva liksom hubben för allting. Här nere. Aha. Jag ser det till svenska flaggan här, så nu vet jag vart jag är. Här är Whippets huvud. Oj. Oj. Dog han först av alla? Nej, men det var jag fick hans huvud. Han ville att jag skulle döda honom, så då gjorde jag det. Okej. Okay. Så då blev det bra. Alltså, jag tror aldrig att jag har mördat Whippet liksom, så det är ju great success. Great success, ja. Om vi går, vi kan gå hitåt. Här, uppför trappen. Men här. Vem bygger alla de här galna grejerna? Du vet, jag gör hus med fyra väggar och ett tak och jag är så jävla nöjd med mig. Exakt, jag hade ett hus med fyra väggar och tak. Och sen sprängde jag upp det. Oh. Och så gjorde det. Jag... Hej, allting, precis, så gjorde jag ett fallout shelter. Oh. Så här nere. Nej, jag fattar, det är ju dörren. Jajamän, precis. Och så har jag mitt fallout shelter här nere. Med mina kister och grejer. Nej, men shit, första grejerna här. Ja, lite coolt. Jag tänker, snå om jag hittar... The Pig Step, jag älskar den bäst. Ja, den är fan fin. Vi kan spela upp den sen. Men den har du en sadel? Tänk att ta det från dig. Ja, om jag har det. Vi kan titta. Jag tror inte det. Nej, det har jag nog inte. Nej! Jag ska ha en grej med
dig, okej? Okay? Ja, men det... en fucking sadel. Ja, men vi kan se. Om jag får en sadel någon gång, då kommer jag lägga den hos dig. Du snäll du. Ja, för det... jag har en... Oj! Ja, den där har Whippet lagt in hos mig. Bus. Jättebusigt. Nej, inte där. Ja, alltså det är det jag har här. Kan gå upp igen. Ska vi sova kanske? Det kan vi göra. Jag kan sussilera. Det räcker med att en sover på servern här. Ah, skönt. Okej. Okay. Så det är nice. Nice. Så där, jätteskönt. Så det är lite svårt att gå över här ibland. Men ah, fan! Jag brukar mest bara flyga upp. Nej, men upp och ner K A B. Men vad fan kan så? Bra. Flyger istället så. Upp och ner K, jag måste titta på. Ja, ah, det här är ju UFO-berg har Kevin byggt här. Yes, nej men jag har nämligen kul, älskar det. Ja, oh, det är ju världens bästa grej. Det är jättesnyggt. Oh my god. Så den studsar runt där, det var bra. Oh, jättebra, jag älskar det. Ja, mitt får droppar ju ull. Det är får där inne i den som klipps automatiskt. Så i snoppen här nere så kommer nej, det ut. Nej, då har du rätt i. Nej men gud, vilket snus. Så kommer det ut ull. Här är min kamel som heter Camilla Harris. Camilla. Och putta. Och sen har vi Whippets tempel. Är det den jättestora? Ja, den är helt sinnessjuk. Det är alltså, det är Whippet som bygger alla de sjuka grejerna alltså. Nej, det är, Kevin har byggt allting, de här snygga husen på andra sidan. Och Whippet har gjort det här snygga templet. Nej, men seriöst, det där huset där borta. Jajamän. Vad är det här? I survival. Nej, men jag kan inte. Nej, jag kan inte. Nej, han är sjuk i huvudet. Jag säger det till honom hela tiden. Du kan ju inte hålla på oss där, vad sjuk i huvudet. Nej. Det går ju inte. Då får man energin och tiden ifrån. Nej, det får jag. Man inte. Han sitter väl och käkar svamp kanske, vet inte. Nej, men shh. Alltså det här är ju hur snyggt som... Det är så jäkla kreativt. Alltså jag dör. Ja, det är ascoolt faktiskt. Det är så här, jag lägger mig ner och själv dör av deras kreativitet. Ja. Man lägger sig ner bara sprattlar lite grann bara. Ja, och pruttar lite. Hej Whippet, vi ser att du har ersatt den lilla äckliga by som fanns här innan dig. Det tackar vi dig för. Du kommer därför få en gåva av oss. Använd den väl. Buffet och pufferfish. Nice. Nice. Jag checkar det här. Ta och checkar. Åh, jävlar. Jag vet inte vad han ska ha här inne, men det är coolt i alla fall. Om man hoppar ashögt här inne, ja. Epic AF är det. Wee, badajab. Ja, men alltså just den här grejen att folk... Att de, det här gör de survival. Det här gör de vanilla. Ja, det här har han suttit med många kvällar. Jag och en kompis... Gregor. Vi gjorde en jättestor staty av Jesper en gång som ett skämt. Just det. Och det var liksom så här, du vet, det tog ju flera dagar för oss. Ja, det var så här, det jag kommer aldrig göra någonting större. Alltså jag kommer inte göra något mer ambitiöst i mitt liv än det här. Och det är så här, det här. Alltså det går inte ens att jämföra. Nej. Vill du bo i mitt får förresten? Vill du bo i mitt får med stjärthål och snopp och allt? Så jäkla mogen är du! Men vadå, kan man bo i får? Det är väl klart att jag inte vill bo med alla får. Det är ihåligt. Ja, men det är väl fullt med får där inne? Ja, vi kan ta bort dem. Det gör ingenting när de får vara där och klicka. Men ja, annars så finns det ju... här höll jag på att göra kartrum höll jag på här. Mm-hmm. Då har jag, det gjorde jag idag. Det här kartat upp hela världen här. Fint. Ser att det står för sexen där? Ja, det ser coolt. Ja. Men hur ska du göra? Varför ska du ha, för du kan inte sätta glas här. Nej, jag tänker att det får vara att man får stå så här på kanten och titta ner bara. Okej. För om tar man glas så blir det så här, det blir ju ränder, liksom blir fyrrutnätigt. Rutnätigt. Ja, sant. Annars så skulle du bara kunna sänkt ner det en ja. Sen ha glas. Det orkar jag inte göra nu för det är så jävla många item frames. Vad är det här för någonting här? Ser du, det måste det är nog en portal. Det är en portal tror jag också. Det ser ut som blodfläck. Precis. Vad är det här? En helikopterplatta? Det här är Kevins kommande arkad. Han bygger en arkadhall där typ. Arkad, alltså med ett nöjesfält ska det vara, tror jag. Det är fåret, ja. Ja. Ja, just det, precis. Ja, det är jättefint fåret. Det ser ut som att fåret bajsar, ser du? Ja. Jag trodde det var ser ut som en säng. Ja. Men här, alltså det här jag bara dör. Huset. Ja, det är sjukt. Det till för? Det här är ju där han har sina grejer tror jag. Jag tror det här är Kevins boende hus. Han gillar att bygga högt. Jag klarar inte av det här. Och sen har han ett pappersbruk här. Det här är en automatisk sugarcane farm. Men du känner du det som hemma. Och så ja, exakt, luktar frö vi här inne. Och den tillverkar socker och papper. Automatiskt med hjälp av såna autocrafters och skit.
Här har vi ju ellinjer. Här har vi elnät, ja. Det är hans nya grej här. Jättesnyggt. Fan, vad snyggt. Här ska han bygga någonting, ser jag. Jajamän, här har han planerat någonting. Och ner till vänster här ser vi mina fina båtar som jag har gjort. Nej. Alltså, det är så sjukt. Jag skulle aldrig kunna göra något så här liksom snyggt. Inte jag heller. Det såg ut nogsresa liksom. Det var liksom det finaste vi kan göra. Så jävla fult och dumt hus. Ja, men det är så B jämfört med vad det här är. Ja, det är roligt. Här ser ut som en parkeringsplats. Så får man väl bygga lite. Vi kanske kan bygga bilarna då. Det vore roligt. Ja, vi frågar om att göra det. Ja, det tror jag. Här vet inte fan vad det ska bli, men det är någon ominous banner där och skit. Ja. Men det, ja, här har jag inte varit så mycket här ute. Men det... Ja, men här är det ju... Här är ju för fan railroad! Ja, här har jag gjort en railroad, ja. Så jävla episkt. Han tror att det är create. Ja, det får man tycka. Ja. Han är svär. Riktigt jävla grym. Han har ju jobbat professionellt med att bygga i Minecraft. Han gör väl det då och då också. Det ser jag. Det märks jag. Här, jag vet inte. Det är en bensinmack, va? Bensinstation. Jag tackar lite. Ha, är det något annat du vill visa? Det var det som fanns här då. Sen är det ett jävla en borg där borta. Ja, den jag ser lite av den. Men kanske inte. Jo, men nu vänta. Nu ser jag. Oj, vad det laddar in här. Ja, den har jag inte varit så jättemycket på. Men det är en jävla superhus där. Jag vet inte vad det är. Och sen ser jag, det är något berg jag ser. Ja, det är exakt. Berg. Men vad är det? Vem är det som har gjort det huset? Det där är nog Kevins hus. Ja, men snälla. Orkar inte. Oj, det är sjukt. Jaha, nej, men jag hoppar ner. Oj. Ska vi simma över till andra sidan, tänkte jag. Vill du hitta något ställe där vi kan ha dig på? Men du bor i ditt Fallout-shelter. Ja, precis. Där har jag alla mina grejer och sover och luktar på damm. Ja. Så någonstans där. Nej, precis. Det är inte så bra. Jag är alltid att säga till det här, vet du. Det är så här, du förstår nog själv min känsla just nu. Kom in här. Ja, det är liksom, så stort och vart får man vara? Ja, men exakt. Vart får jag liksom existera bland allt det här? All denna skönhet liksom. Ja, du får göra precis vad du vill. Jag har ju till exempel byggt det där fåret och folk är tydligen okej med det. Så man får göra lite vad man vill här. Folk är tydligen okej med det. Man kollar ut där så det är ett stort jävla får som står där. Alltså jag tänker ha några kistor och en säng som bas. Och sen så kommer jag samla ihop typ, jag vet inte, så mycket diamanter jag kan. Ja. Och så tänker jag fråga han, Kevin, kan du bygga ett hus hos mig? Och så betalar jag de här diamanterna. Du, det kommer han göra, absolut. Ja, I know, right. Han har så jävla mycket projekt och han slutför allting också. Men alltså, han har hur mycket som helst att göra jämt. Det är typ det bästa han vet. Jag tror inte han skulle kunna klara en hel dag utan att bygga i Minecraft. Jag tror han skulle sitta med abstinens och skaka då. Terapi! Han behöver terapi för att sluta. Nej, jag menar med att det är terapi för honom. Ja, det är det också. Lite terapi. Jag har gjort en trappa ner till om du behöver gå. Om man åker båt. Ja, jag gjorde en trappa rätt ner. Man kan gå och gräva om man vill. Ja, nej, men jag känner att du vet, jag behöver nog i lugn och ro sitta här. Jag tror det faktiskt. Det här är överväldigande. Här höll Kevin höll på att bygga Jinx hus här. Jag skulle säga det, var är Jinx någonstans? Jinx, han är inne här då och då. För det är ju hans server, eller hur? Ja, precis. Ja, men han är inne ganska ofta. Han är kanske mest kvällstid, tror jag. Mm. Ja. Men trevligt. Ja, han har ju liv liksom. Trevligt. Det var ju kul om du ville vara här ibland och spela lite. Jag kan ju säga till när jag hoppar in ibland. Ja, jag med. Så ser man. Ja, precis. Det är bara. Det är min... Är det här en cobblestone där inte alls? Nej, men eller? Papperskorg. Aha, nice. Kan slägga en kyckling där. Nice. Vet du vad man skulle kunna göra? Vaska kyckling. Nu ser ju... Vaska en diamant. Men. Nej, du kunde gett den till mig, jävla fan. Du kan så få jävla dem. Elak. Där, ta de fyra som jag fick där då. Jag fick betalt för utomjordningskikaren. Så, jag tänkte om jag skulle få mig. Så, jag vill tillbaka. Jaha, ja, just det, kasta diamond. Ja. Jag vill bara se om du... Men det finns väl en sån? Diamonds to you heter den väl? Ja, jag fick ju ett achievement här i alla fall. Ja. Det var, ja, jag fick bara diamonds, okej. Okay. Ja, men du har ju redan fått den säkert, men... Fan, vad lite achievements jag tagit. Vad sjukt. Ja. Hej bro, vart tog du vägen? Cam! Jag har inte droppat, men jag ser det inte. Vart är du, Cam? Jag stod och kollade på achievements. Men vart fan är du? Alltså... Där! Vad fan, hur såg jag det inte? Hur stod du hela tiden?
Ja. Varför det måste det helt kamouflerat med det röda mot huvudet? Var det? Ja, om man vill om man inte har någonting att göra kan man titta på listan här. Och så får man se ifall det är någon som har skrivit upp man något. Man kan bygga ett spökhus med hemliga fällor. Det är perfekt till Halloween. Ja. Kan skrika lite. Jo, behöver du järn förresten? Så har vi en automatisk järnfarm här. Det är bara att plocka. man får bara göra vad man vill. Ta hela skiten. Tack. Det flyger in järn lite då och då där. Love it. Ja, så det är perfekt. Nu blir jag bortkänd. Men din chestplate tycker jag var fin. Ja. Där är ju där ja, järnet kommer ifrån, tror jag. Mm, precis. Ja. Wow, säger jag bara. Ja, ha det bra. Jag hoppas du kommer trivas på Bedrock SMP. Alltså, kul på restaurangen. Hejdå. Ja, men det är kul. Om ni vill se Kiam på Bedrock SMP så får ni gå in på hennes kanal och skriva det här till henne. Så får vi säga, spela på Bedrock SMP! Hurra! Kul spel. Det ska göra något helt annat. Det ska klippa videos, tror jag. Det blir trevligt. Just win. Tack för titten. Hej då! Hej då!